there's one on the other. Wow. Wow. Haha. Vilken var det? 1667 på en annan låt. Ja, vi kör den låten nu. Va? Vadå målet? Det är typ det att alla har hänt. Om man är fint typ lokalt efter knapparna, har man inne avstängd kommer man inte. Jävla skit. Åh oh, nej, 1-1. Kolla, 1-1. Åh, oj. Det är det.